om bilen och de har nu 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet till V64s andra avdelning, galopp för nummer 3, Juvenile Face. Ledningen 2 Return to Sweden utifrån 4 Jojo Rib, där bakom följer 5 Flirting Silvio. 2 Return to Sweden leder in i den första kurvan, får 4 Jojo Rib i rygg. Framåt först i andra spår nummer 5 Flirting Silvio. Diskvalificerad nummer 3 Juvenile Face, Jonna Ginesjö. Som fjärde följer ett pekan, finns på innerspår. Vi har strax ledarskiftare framme, nummer 5 Jojo Rib på väg att ta över samtidigt som 500 meter passerades på 11,2. Längre ner i fältet som femte häst på innerspår nummer 6 är Nydume. På väg framåt i tredje spår nummer 11 Certification som är framme som 7-8. 1300 meter kvar för ledande 5 Flirting Silvio som följs av nummer 2 Return to Sweden i rygg. Fortsatt framåt till tredje spår 11 Certification som nu landar först i andra spår. Fortsatt i tredje spår då nummer 2 Return to Sweden går ut i andra spår. Varvet gick på 14,5. Nu inför slutrundan landar 11 Certification först i andra spår bakom sig 2 Return to Sweden, tredje utvändigt 6 Nydume, fjärde utvändigt för 10 Navajo Ek. Tittar vi invändigt har vi tredje inför 1 Pekan. Strax ut på den sista bortre långsidan nummer 5 Flirting Silvio leder 11 Certification på utsidan ryggledaren 4 Jojo Rib, andra utvändigt 2 Return to Sweden. Tredje invändigt 1 Pekan, tredje utvändigt 6 Nydume, där bakom 10 Navajo Ek, 1500 meter på 14,5. Total nummer 11 Certification över in i slutsvängen. Det är nu mindre än 500 meter kvar. Vilket lopp han har gjort nummer 11 Certification som har hängt i tredje spår, kommer fram utvändigt ledaren och uttryckt sig till ledningen och drar undan. Där bakom försöker nummer 2 Return to Sweden att ta upp jakten. Som tredje kommer också nummer 6 Nydume, finns på innerspår. Men det är långt fram till ledande 11 Certification som nu bara har upploppet kvar. Bakifrån jagar 6 Nydume. 11 Certification leder. 6 Nydume försöker att äta in försprånget, men det går ju inte. Det är många längre fram till nummer 11 Certification som defilerar hem den andra V64-avdelningen tillsammans med Anders Zachrisson. Resultat lopp 5 V64-2 Förenade Bils lärling ungdomsserie omgång 4. Här segrade nummer 11 Certification och Anders Zachrisson. 2 blev 6 Nydume Henrik B. Kristiansen. 3 nummer 10 Navajo Ek Sibille Tinter. Ordningsföljd 11 6 10. Segrande Certification är uppfödd av Stefan T. Z. Melander HB Enköping. Ägd av B-firma
kapplöpningsbyrån. Tränad av Tommy Zachrisson ifrån Kalmar och körd av Anders Zachrisson. Vi hälsar kretsen kring certification. Välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda. Förenade Bils lärlings- och ungdomsserie rings av Anders Zachrisson med sin fars Tommys certification som du körde. Ja, det blev lite väl hårt. Jag blev utsvarad hela tiden och det var inte riktigt meningen, men han var fantastiskt bra. Vad tänker man i läget när man, det blir som det blir? Ja, när man ser första tiden, den första kilometern på 14,5, då får man lite hemlängtan. Och det är långt hem till Kalmar. Nej, jag tycker det är jäkligt kort bit idag. 600 kvar, vad händer då? Nej, jag ville ner på innerspår helt enkelt, så jag tog en chansning och då tussade jag och tryckte till. Varför vill du ner på innerspår? Alltså, jag bryter lite i kurvan, så då tänkte jag att det är bättre att vara på innerspår direkt. Blir man lite orolig då när man trycker till? Alltså, blir man bakrädd? Alltså man blir lite orolig att de ska komma snabbt i och med att man vet hur fort det har gått, men det var ingen som närmade sig, så jag kunde åka och finåka helt enkelt. Nu är han på 14,7 efter det här loppet. Och han har inte så mycket pengar på sig. Nej, det känns ju som att han ska duga i B75 med en sån här insats. Lätta mer hem till Kalmar nu alltså. Jättelätta. Grattis. Tack. Claes Brinkby, Förenade Bil. Vad säger du om insatsen? Fantastisk insats att se hästen trycka på i tredje spår och bara blåsa förbi. Och det slutet var ju enormt. Det var den bästa sätt på länge. Och Ambrian var snyggare täcke också. Mycket fint täcke och det prydde ju en snygg häst också. Slutordet från Förenade Bils. Här var han, Claes Brinkby. Det är alltså certification som vinner det här loppet tillsammans med Anders Zachrisson. Segrifiering lopp 5 vid 654 Förenade Bils lärling ungdomsserie omgång 4. Här kommer en imponerande vinnare, nummer 11 Certification, tränad av Tommy Zachrisson, körd av Anders Zachrisson.